bara sådär lagom kallt här också. Så vi får hålla utkik. Vi är just nu 4 personer. Fordon. Hoppas att de inte ser oss, det kan vara så att de gör det. Tanken är att bara vara tyst. Vänta. Åtminstone en fientlig skytt. Vi fick en. En fientlig skytt bekämpad. Vänta, där har vi en vän. Jag ser åtminstone två på krönet av kullen, men jag vågar inte riktigt röra mig. Inte så länge som fordonet är där. Det verkar som vi hade ett fordon som släppte av en mekaniserad trupp. Där. Precis under granen det verkar finnas åtminstone en. Vi har... Yes, här rör sig. I granen också. Jag vet inte om jag sätter scenen eller om jag bara skjuter på rökkällan där. Laddar om. Det här är inte en situation vi vill få ut på ammunitionen. Jag undrar om vi får eldunderstöd på något ställe. I nästan vilket spel som helst skulle det här också vara en position då man skulle försöka rycka fram i. Men för oss så är det faktiskt att just nu befinner vi oss på en rätt hyfsad plats. Det finns inga poäng i att försöka retirera. Den där granen ser fortfarande ut som en... Vi kämpar. Socialstyrelsen rekommenderar flera skott i mål. Nästa mag. Jag vet fortfarande inte om de har faktiskt sett vart vi är någonstans. Jag vet fortfarande... Jo, jag har åtminstone en... Två vänder där nära mig. Fientlig rökgranat uppe vid slanten. Fan alltså, var det er där? Här är vi kämpade. Biter vi från rätt... Där! Vi biter ifrån rätt bra här alltså. Var har vi rätt? Jag tror inte det där var alla. Det där fordonet släppte av folk. Jag vet inte hur många den släppte av. Det där fordonet kan komma tillbaka när som helst också. Det är nog det som oroar mig mer. Men vi får hålla utkik över hela... Det är mest oroligt att man ska komma in på vänster. Höger är inte lika oroligt, så höger har vi tillräckligt mycket täckning på. Kämpad. One danger close, one danger close. Jag måste ladda om. Fan också. Behind the big rock. Big rock, 195. At least two shooters, 195, big rock. Såvida vi inte plockar den.
så är det där man kommer vara. Men de kan faktiskt ligga där och blöda ut också. Another one big rock. 195. Fientlig skytt bekämpad. Jag hoppas... Ah, fan också. Där rökte för oss. Vi bet ifrån rätt rejält innan vi blev bekämpade i alla fall.